Ni är alla välkomna till Holmskolas taklagsfest. Vi renoverar och bygger till. Det här är ju en skola som är från 70-talet. Och den byggdes under de tiderna då den här kommunen hade dålig ekonomi. Det var så att då de byggde den här skolan så var det så att bygget stannade av för entreprenören fick inte betalt av kommunen så att han stannade av arbete emellan. Och den här skolan har också varit på det sättet lite kanske förfördelad med utrymmen om man ser i förhållande till våra andra skolor. Då skolstyrelsen på den tiden var hemskt så där noga med vilka utrymmen man fick bygga och inte bygga. Och det var statsandelsbestämmelser, rigorösa sådana, hur det skulle byggas. Idag finns ju också rekommendationer, men att det är ju mera det här upp till kommunen i alla fall att besluta om vad slags utrymme man vill bygga. Det som är karaktäristiskt för det här har ju då också varit att byggnaden har ett platt tak och en innergård. Kommunens huvudbibliotek byggdes året efter, så att huvudbiblioteket har funnits här i det här där förskolan idag finns. Men då vi byggde Kronhjälmsskolan så flyttade vi huvudbiblioteket dit och det var i det skede som förskolan kom hit. Så den har varit utsatt för lite förändringsarbeten tidigare också den här skolan. Vi har också i början så bodde också gårdskalen här, men han förvisades ut i det skede då man behövde hans utrymmen också eller det här bostaden för undervisningsutrymmen. Men det som har varit det här stora problemet med den här fastigheten så har varit taket. Att det här platta taket så att det har tidvis läckt och det har varit sådana här mindre reparationer, men att vi har ju hela tiden vetat att det här står framför oss, att vi måste få renovera och fixa till. Och det som ju nu också glädjande har hänt så är ju det här att det där elevantalet har ökat. Så att också det här området behöver större skolutrymmen. Och det i kombination med då att vi behöver gradera upp de här utrymmena så att det är jämförbara med vad man har i andra lågstadieskolor. Så är den här tillbyggnaden 350 kvadratmeter. Och det är då det här ombyggnaden av vattentaket. Sen har den här inglasade innergården som då blir en del av de här utrymmena. Så har vi en tillbyggnad som innehåller slöjdsal och det här som vi nu sitter i slöjdsalen. En musik- och textilsal och så har vi nya utrymmen för skolhälsovårdaren. Och det här tidigare innergården så blir det matsal och det här skolbibliotek. Och den här tidigare slöjdsalen så blir ett undervisningsutrymme. Och det här blir ju en fin slöjdsal som ni alla kan se. Också den här äldre delen så kommer det delvis att ytan att repareras. Belysningen förnyas för att verka vara så att barnen såg bättre förr så de behövde inte så bra belysning. Men med dagens mått så ska man ha det här betydligt mera ljusstyrka i det här klassrummen. Så att på det sättet så satsas det en hel del också på den här gamla sidan. Som huvudplanerare så har vi Ardoket Holm. De är båda två med här, Christer Holm och Göran Doktor. Så har vi konstruktionsplaneringen har köts av ingenjörsbyrån Nissile och Signell. Och vi har Paul med oss här, Paul Signell. Så har vi elingenjörerna Stagnäs och Nylund som har kört VVS-planeringen. Han är också här, Nylund. Och HG Konsult har kört delplaneringen. Han drog iväg till ett annat projekt så han är inte med här. De totala kostnaderna för det här projektet så är det beräknat 1,2 miljoner. Och det är så att kommunen står för hela finansieringen. Vi har inte fått något statsbidrag för det här. Sen kommer vi att köpa inventarier för drygt 120 000 euro.
Så att det blir också på den sidan en betydlig uppgradering här. Vår huvudentreprenör så är Byggnads AB Nynäs Oy. Som rörentreprenör så har vi Larsmo Rör AB. Ventilationsentreprenör är ABG Koskela. Elentreprenör är IMS Service AB. Och automationsentreprenör så är Digital Oy. Det finns en byggnadskommitté tillsatt som ansvarade för kommunen för att det här projektet genomförs enligt de beslut som fullmäktige och styrelsen har tagit. Och där har då undertecknad, eller där fungerar undertecknad som ordförande. Och medlemmar är då Johan Nygård som är rektor här på skolan. Sara Onila, lärare. Så är Sten Bobacka som är ordförande i tekniska nämnden och tekniska chefen Bjarne Häggman. Och tidtabellen på det här är sån att tillbyggnaden och delar av ändringsområdet så överlåts då 1/8. Så att då skolan startar så ska man kunna ta de här utrymmena i bruk. Men projektet i sin helhet så ska det vara klara före 1/11. Och det betyder då att skolan kommer att måste ha en hel del tillfälliga arrangemang här i början på hösten för att det där kunna ordna undervisningen. Men det här man har sagt här från lärarhåll att det ska vara möjligt att organisera. Det här vi får hoppas på en varm och solig sommar så att ni får ha mycket, eller höst så att ni får ha mycket uteaktiviteter i början av läsåret. Och sen om jag säger då hur det här arbetet lite fortskridit så vi har haft gott samarbete i kommittén och på arbetsplatsmötena hittills så är jag övertygad om att vi har till slut också. Och vi stämde just idag av det här tidtabellen så att vi enligt tidtabellen som hade fastställts så arbetarna har gjort sitt enligt tidtabellen här och ni har en hel del utmaningar framför er ännu med det här renoveringsdelen här i sommar. Men det här, ni tar er säkert an också på samma sätt. Så att projektet sen är klart enligt de tidtabeller som vi har fastslagit. Jag vill framföra ett tack till er alla i det här skedet. Och det där, hoppas ni låter er väl smaka av det här som vi har dukat fram här. Så där, varsågoda, ta för er.